låter för mycket med jävla svärdmaskin. Hej på er och välkomna till en ny video. Vi kan tända för det är väldigt mörkt här. Idag är det fredag. Och nej, mitt öringe. Jag ska gå på disco. Jag och Rosalinda. Och efter skolan så ska vi gå fram och fika. Sen ska min pappa komma och hämta oss och lämna oss hemma här. Och då ska vi hålla på och fixa oss och så. Och då kommer min mormor och lämnar mig och Rosalinda på fyranhuset för det är där i diskot här. Och jag ska logga. Och jag har tappat mitt öring när jag sover. Så att, men jag ska inte ha på mig dessa kläder. Jag ska vara Fisco Girl. Nu har jag och Rosalinda slutat och klockan är 2:05 och vi är här på Mecka och ska fika lite. Ja, på Mecka och ska fika lite. Det är lite tårta. Vad ska du fika? Va? Vad ska du köpa? Åh, det är lite thai-mat. Nu är jag sugen på thai-mat. Åh, herregud. Ja. Men jag vet inte vad jag ska. Oh my gosh. Gud, det är så billigt här. Ja, det här är så dumt. Vanilj. Två vinerbröd. Alltså, jag vill ha äppelpaj. Jag vill ha sådana morotskakor. Här finns det. Här någonstans. Och så senbröd. Oh my god. Har du tagit bort morotskakan? Men den var här igår. Jag köpte en sån här av massa ringer. Hon köpte också en massa ringer, eller hon bytte och köpte någon annan bakelse. Ja. Som vi hade smakat på, men vi lämnade smaka den till bättre för den. Vi hade inte bitit på den. Okej, vi hade inte bitit på den. Så nu ska vi fika. Jag ska hämta någon dricka. Till från mormor. Så hon kommer typ snart. Varför gör jag så här? Ja. Oh. Så här ser vi ut. Okej, det kanske inte syns så mycket hur jag ser ut, men... Hon har bara svarta jeans och sen en sån här... Ja, men ni kommer ju få se det sen. Diskot. Och... Hår ut. Ska jag filma bakifrån? Okej, det ser... Det ser skitfint. Det är inte skitlockigt, men... Ja, men det är mycket bättre sen när hon har liksom... Ta fram den en gång då. Det ser så jättekonstigt ut. Eller det kanske ser lite trashligt ut. Men det är mycket snyggare sen när hon har inte haft jacka. Ja. Alltså, jag har ett godishandsband och sen smakar jag på det. Och då blir det så här vått nu från slemmet. Eller så här. Och då kommer det här. Nej. Jag har det här halsbandet. Det här har jag alltså gjort helt själv. Helt själv. Men nu så vi dra. Nej, vi får vänta i 100 år. Ja. Men alltså, man blir så jävla irriterad. Vi är här på disco nu. Och ska gå in fast i fäckendamp. Det bromsar bara lite. Så att vi är lite rädda att vara här. Mm. Nej, det går ju inte fort där. Vad sa du? Det här är Melissa. Det här är Melissa. Det här är Rosalinda. Ja. Sluta fräckfärs. Stoppa lite! Vadå? Nu är vi med. Elvira, Elvira. Vi kan byta tröja så får du min hoodie nu. Nej, vi ska inte byta tröja. Jo. Ja, din hoodie. Ja, den här. Ja, den vill jag ha på mig den. Ja. Och då går vi till nej, nej, jag skämtar bara. Jo, jag skämtar. Hon är 9:30 nu. Vad fan är Olivia? Jag vet inte. Vill du vara med på YouTube? Ja. Alla tittar på.
Jag ska sova hos Melissa. Så, och klockan är väl. Vart är du? Jag ser dig inte. Ja, jag ska sova hos Melissa. Så vi sa, hej. Klockan är 10, lite över 10, 9:55. Och vi, vänta, vi vet inte vart hennes mamma är. Så vi ska sova här. Nu ska vi gå ner bara. Vi kommer till 12, prick. Vi har precis badat och klippt oss. Och nu ska vi kanske äta något och så ska vi göra popcorn och titta på film och så. Mm. Ja. Klockan är 5:05. Ja, 5:05 där. Vad så ser ni? Mm. Nu ska vi snart fika. Ja. Kan jag ha stängt så också? Alltså, ni kommer typ svimma när ni ser det här. Alltså. Två smörgåstårtor, tårtor, de är samma, exakt likadana. De här räcker används igen. Vi vänder över köttbullar. Köttbullar. Det här är bara det vi ska äta mat idag. Jag vet inte om jag ska visa, men...